Så, välkommen tillbaka. Tidigare hörde vi om de sammanställningar om existerande forskning. Nu på eftermiddagen kommer vi att höra om forskning som inte finns än, men kommer att finnas snart. Helena kommer att prata om forskningsprojekt som har nyligen beviljats pengar och bakgrund till dessa. Precis. Varsågod. Tack, Linda. Ja, för det är så att eftermiddagen ska ju handla om en del studier som vi har gett medel till. Så jag ska egentligen bara inleda med att ge lite bakgrund till de presentationer som vi sen kommer att höra om. För bakgrunden är så att vi har haft ett uppdrag på Jordbruksverket som vi har fått via livsmedelsstrategin. Och uppdraget har gått ut på att vi ska dela ut medel till studier som då kan stärka konkurrenskraft och förbättra djurvälfärden. Jag kanske ska trycka på den här också. Så. Uppdraget fick vi 2017 och vi ska då vara 2018 och 2019 också. Vi valde att slå ihop pengarna som vi fick för 2017 och 2018. För vi fick det ganska sent, så vi hann inte göra någon utlysning 2017. Utan vi gjorde en utlysning för de här medlen mellan januari och mars 2018. Och fick in 45 ansökningar. 45 olika har alltså sökt om projekt att få pengar till det här. Och sen under våren så beredde vi de här ansökningarna. Och de kriterier vi använde i beredningen, det var då vilka projekt som då bäst kunde leda till en ökad konkurrenskraft eller förbättrad djurvälfärd. Båda de kriterierna var lika viktiga. Till vår hjälp i beredningen hade vi också dialoggrupp djurskydd. De av er som inte vet vilka som är med i dialoggrupp djurskydd, så kan jag berätta att där sitter både näringens representanter och djurskyddsorganisationerna. Det finns även andra berörda parter som till exempel Länsstyrelsen och Veterinärförbundet. Och de hjälpte oss och talade om vad de tyckte, vilka projekt som var mest angelägna. Vilka har då fått? Ja, av de här 45 så hade vi pengar till 11 projekt. Vi valde ut de 11 viktigaste. Och de här projekten, de var faktiskt ganska väl fördelade på olika djurslag. Som ni ser här så har vi då gett för allt från fisk till fjäderfä. Och det var även väl fördelat på olika aktörer. Så vi har gett medel till SLU, SVA, Växa Sverige, Gård och djurhälsan, Svenska Ägg, LRF och Esplunda grisen. Och vi kommer ju höra om 4 av de här projekten idag som vi ska gå in på lite djupare. Vi har valt ut några som vi skulle tycka att ni var intresserade av. Men jag tänkte jag skulle bara säga ett ord om de andra så ni vet vilka de andra var också. På lammsidan så gav vi pengar till LRF och Victoria Östlund för att göra en förstudie kring om man kan då förbättra konkurrenskraften och djurvälfärden genom att ha en ökad utevistelse av får genom ranchdrift. Så de kommer samla in kunskap om detta och se om det skulle kunna fungera i Sverige. På grisområdet så har vi bland annat gett pengar till Esplunda grisen, Petra Lindblad. De undersöker bland annat den grisningsboxen, om man kan förbättra den genom att ha en annan typ av dränering i golvet helt enkelt. Och på det viset kan jag göra det renare i boxen naturligtvis och även få en högre effektivitet. På grisområdet har vi även gett pengar till Ann-Charlotte Olsson och Sveriges lantbruksuniversitet för att se på system som heter Electronic Sow Feeding System och se om man kan få fram kunskap för att kunna öka djurvälfärden i de här. Det är lite nya system och det finns ett behov av mer kunskap kring hur man sköter djur i de här systemen. På nötsidan så har vi gett pengar till Agneta Schultzberg på Växa Sverige att titta på ett projekt som handlar om klövvård. Som ni vet är klövproblem ett stort lidande för kor och ett stort djurvälfärdsproblem. Och det här projektet går ut både på att förbättra djurvälfärden och naturligtvis ekonomin. För att slå ut, om de här djuren slås ut så är det naturligtvis en stor kostnad. Projektet gick också ut på att minska antibiotikakonsumtionen, så det bedömer vi mycket viktigt. På nötsidan har vi även gett SLU pengar, Katarina Arvidsson Segerqvist, när det gäller att se på om man kan få en bättre konkurrenskraft och djurvälfärd genom att ha djuren färre nätter på slakteri. Det här fokuserar på ungnöt som då forslas dit och man ser på faktorer som kan förbättra istället för att vara på slakteriet helt enkelt. På fjäderfäsidan har vi gett Statens veterinärmedicinska anstalt, Helena Eriksson, pengar till att kolla mer på de immunologiska mekanismerna vid vaccinering av rödsjuka. Rödsjuka är ett projekt som då leder till ett stort djurlidande, men också naturligtvis en stor ekonomisk förlust.
Och rödsjuka drabbar, eller det är högre risk för rödsjuka om man har djuren i system där man kan ha tillgång till utevistelse. Och vi tycker därför det är viktigt för djurvälfärden att man kommer få bukt med de här problemen. Vi har även gett pengar till Svenska Ägg, Alexandra Jemiasson, att förbättra deras omsorgsprogram när det gäller det statistiska underlaget. Att kunna få fram bättre analyser så att de ska utveckla sin statistiska bearbetning. För då kan man bättre följa upp både djurvälfärdsaspekter i deras system och även naturligtvis aspekter som är viktiga för konkurrenskraften. Så det är de projekten som ni inte kommer att höra om som vi har gett medel till. Sen har vi då fyra projekt som ni kommer att höra om. Och först så kommer det handla om förebyggande rutiner vid håravfall i nötkreatursbesättningar. Katinka kommer att prata om det. Sedan kommer Albin prata om hjärt-kärlsjukdomar, odlad fisk. Rebecka kommer att prata om skötselrutiner och miljöfaktorer i svenska smågrisbesättningar. Och slutligen så kommer Harry prata om kycklingar och deras behov av att vila ostört. Innan jag släpper in dem så tänkte jag säga att vi har vår nästa utlysning i januari 2019 alltså. Vi har lite mindre pengar att dela ut och vi kommer dela ut ungefär 5 miljoner. Men utlysningen kommer vara någonstans mellan januari och mars. Så sök gärna ifall ni har projekt. Vi kommer hantera det ungefär som förra året. Det vill säga att vi har en beredning under våren. Och så delar vi ut medel eller beslutar i juni är väl planerat. Med det säger jag tack och lämnar över till Katinka. Så, tack. Jag heter alltså Katinka Fungbrant och jobbar som djurhälsoveterinär på Gård och djurhälsa. Jag är placerad i Staffanstorp. Och en av mina uppgifter är att vara ansvarig för kontrollprogrammet för utgångsdjur utan nötkreatur. Och till det här kontrollprogrammet har det kommit en hel del frågor. Både till oss och till SVA. Så därför ansökte jag medel för att reda ut en del av frågorna som vi då fick. Det har det avancerade namnet orsaker till och förebyggande rutiner mot håravfall hos utgångsdjur går oftast under namnet pälsdjursprojektet. Det är alltså SVAs och Ylva Persson som är projektledare. Och när vi började skissa på projektet och ansökan så insåg vi ganska snabbt att vi behöver någon som kan lite om ektoparasiter. Så Julio Grandi från SVA är en del av detta. Och när vi sen fick medel och började jobba med projektet så behövde vi också en statistiker så där fick vi in Wonny Shah. Och de som kommer göra arbetet med att samla in data är mina kollegor. Projektet består av fyra delar. Vi kommer börja med en litteraturstudie. Och vad vi tror så är lusangrepp en stor orsak till andelen håravfall hos utgångsdjur. Vi ska även titta på diagnostik och göra en frisk analys. Och vi har börjat med prevalens och behandlingseffekt. Och vi har delat ut de här uppgifterna lite mellan oss och Ylva, den som försöker hålla samman. Tyvärr kunde Ylva inte ta den här presentationen idag utan hon tyckte att det får du klara Katinka som kan det praktiska. Så därför blir det Gård och djurhälsan som är istället för SVA. Lite om bakgrund till projektet och problemställningen. Så vi vet att i huvudsak har vi två olika typer av utegångsdjur i Sverige idag. Grundkravet är att de ska ha tillgång till en ligghall vintertid. Och det kravet ställs in någonstans när betestillväxt inte sker. Och tolkningen av detta brukar vara när dygnstemperaturen faller under 5 grader i 5 dygn. Och om man då av olika anledningar inte vill ha en ligghall i sina nötkreatur. Då kan man gå med i det här kontrollprogrammet som är godkänt av Jordbruksverket. Det är Sveriges nötköttsproducenter som är huvudman. Det går till djurhälsan som är kontrollorganisation. Men vi har ett nära samarbete med länsstyrelserna som ska skriva under ett intyg avseende djurskyddet i besättningarna
innan de får anslutas. Innan en besättning ansluts till det här kontrollprogrammet så gör vi ett besök för att bedöma förutsättningarna att hålla utgångsdjur i varje besättning. Därefter har de också ett årligt kontrollbesök. Och utifrån en massa data och blanketter som vi skickar in till Jordbruksverket så fattar Jordbruksverket ett beslut om anslutning. Jag börjar med lite statistik, för det är alltid det jag får frågor om. Och förra säsongen så hade vi 7249 nötkreatur utan ligghall. Utav dessa var någonstans runt 5000 dikor. Resten var kalvar, ungdjur och enstaka stutar. Ett par avelsdjurar också som går ute. Totalt 52 besättningar och 132 djurgrupper. Och de här djurgrupperna ser väldigt olika ut. De minsta grupperna är bara två djur. Ofta två avelsdjurar eller en avelsdjurens stut som går tillsammans. Och de största grupperna har upp till 700 djur. Besättningarna är olika stora. En från de flesta har bara en till två djurgrupper, 39 stycken. Och den största besättningen har 22 grupper. Och vid våra årliga besök under vintersäsongen så ska vi tillse alla grupper. Besättningarna är inte jämfördelat över landet. Vi har absolut flest besättningar i Skåne, 15 stycken. Även en hel del i Västra Götaland, 10. Kalmar, 8 stycken. Det är ett växande program, det är ett växande intresse, det ökar med några besättningar för varje år. Och det som har ökat mest sista åren i Halland. Syftet med kontrollprogrammet är ju att bedöma om förutsättningarna att hålla djur vintertid utan ligghall. Om de är tillräckliga i besättningen och vilka resurser de har. Och vid vårt besök som alla veterinärer gör så ska vi bedöma om de här förutsättningarna är tillräckligt bra för djur och resurser hela vintersäsongen. Och det ska vi titta på ett besök. Det kan vara en liten utmaning. Så de här bilderna är tagna olika vinklar men det är samma skifte. Översta bilden i mitten av december och nedersta bilden i början av februari. Och därmed att titta på förutsättningarna för att hålla utegångsdjur så har vi både resursbaserade och djurbaserade parametrar. Det här är några av resurserna. Det är att man ska ha en hanteringsanläggning. Jag brukar förklara det med att man ska kunna fånga in sina djur på bete. Och man ska specifikt kunna fånga in ett djur som har skadats eller ett sjukt djur. Transportera det, man ska kunna behandla det. Och det ska kunna komma in till en sjukbox. Och det ska ske inom rimlig tid. Fler resurser. Alla, samtliga djur ska ha tillgång till vindskydd. Vi lägger väldigt stor vikt på vindskydd i programmet. Det ska också samtliga djur ha tillgång till en torr och ren liggplats. Och det ska ske på samma gång. Och man kan ha flera liggplatser. Alla djur behöver inte kunna ligga på samma liggplats utan det kan vara på olika ställen på skiftet. Det finns också ett arealkrav. Så vi tittar på att det är tillräckligt mycket areal för djuren och hur man använder den. Vi tittar på utfodringsplatsen och upptrampning. Det är inte tillåtet att ha kalvningar under vintersäsongen eller kalvar som är födda. Och där är kravet att de får inte vara födda från den 1 november till sista februari. Har man planerat sina kalvningar och betäckningar under den perioden, då måste man flytta dem så de har tillgång till en ligghall. Och det här är också en vanlig anledning när vi har intervjuer med djurägarna i början. Att ja, men du har ju planerat dina kalvningar till januari. Det går ju inte. Då kanske man får vänta något år och planera om sin betäckningssäsong om man är intresserad av att vara med. Hoppar jag vända. De djurbaserade parametrarna så tittar vi på djuren från djurens ena sida. Och det finns en tabell på hur många djur man ska besöka.
eller bedöma. Och i små grupper så ska man titta på minst 90% av djuren. Och jag kan säga att utav de här 132 grupperna förra året så tittade vi på samtliga djur i 79 utav de grupperna. Så vi ligger på en bit över 5000 djur utav de här 7000 som går ute. Vi tittar på djurens renhet. Vi tittar på hull. De ska ha ett tillräckligt hull för att kunna hålla värmen. Och vi tittar på håravfall eller hårlösa partier och pälskvaliteten. Och sen en blandningsresurs eller djurbaserad parameter är att de här djuren ska vara tillvanda till utevistelse. De ska ha haft en möjlighet att under hösten gå ute för att tillvänja sig vintervädret och sätta en bättre päls. Och det kan man ju dra slutsatsen då att om ett djur har varit installet, om man ställer in det hösten som vi släpper ut i januari, så inte är det tillåtet. I förstudierna som gjordes till det här kontrollprogrammet så såg man att det förekommer varierande grad av lusangrepp eller håravfall som man bedömde vara lusangrepp. Och man kunde göra vissa sammankopplingar till att de här djuren inte hade haft någon förebyggande behandling. Så därför när man gjorde kontrollprogrammet så satte man in en förebyggande behandling som ett krav för att vara med. Och den ska ske varje höst. Och det finns en orsak till detta. De flesta studierna som jag har sett i litteraturstudier så är pälsen en viktig parameter för att utgångsdjur ska hålla värmen. Och det är kanske inte så konstigt. Och får de då lusangrepp, om man går in och behandlar, när man har sett lusangrepp, då har det ju redan börjat ske ett håravfall. Och när du behandlar djuret så fortsätter faktiskt djuren att tappa päls ytterligare ett par dagar. Och sen tar det ytterligare ett par veckor innan ny päls har växt ut. Så det är därför vi har den här studien nu. Vi vill titta på möjligheter till orsaker till och förebyggande rutiner mot håravfall hos utegångsdjur. Och en del är ju då att utvärdera den behandlingen som vi har. Men även titta, finns det andra rutiner som också kan göra att vi hjälper nötkreaturen att behålla pälsen hela vintersäsongen. Och det är de här fyra delarna som jag visade innan som att vi ska göra. Jag ska ta dem en och en. Vi har börjat med det som heter prevalens och behandlingseffekt. Där vi går igenom befintlig data från kontrollprogrammet för utegångsdjur. Vi har ju de här bedömningarna som vi har gjort flera år tillbaka. Och vi ser vissa tendenser, vi har en känsla för vad vi ser. Men vi har inte haft någon statistiker som har kollat på om det här stämmer. Ja, det. Och då ska vi kombinera de här datan som vi har samlat in i historiken. Och det vi har kommit fram till nu är att vi behöver göra vårt formulär lite annorlunda i år för att få lite bättre resultat och kunna sammanställa statistiken bättre och därigenom lära oss lite nytt. Och det här ska vi då kombinera med olika frågeformulär och enkäter till djurägarna. Där kommer vi också fram till att hur många brukar svara på en enkät som skickas ut. Om vi har 52 anslutna så kanske vi hade fått 10-15 svar. Det har vi testat innan. Så att de här enkäterna kommer göras utav de kontrollerande veterinärerna vid sitt årliga besök för att vi ska få svar. Så det vi har sett vid de första statistiska beräkningarna. Nu är det här lite preliminärt. Det kan komma lite justeringar i datum. Jag vill ändå visa det SVA har räknat fram. Och det här antalet bedömda djur som jag bedömt har haft en hårlöshet eller inte, och beroende på vilken behandlingseffekt från 4 år tillbaka. Vi kan se att antalet bedömda djur har ökat 2017-2018. Och det beror delvis också på att antalet djur i kontrollprogrammet har ökat den tiden. Ivermectin, ivermectinpreparat är det absolut vanligaste medlet som vi använder. Men hur funkar då dessa? Vi ser att det finns några som inte
är behandlade alls. Och det har också ökat sista året intresset för att inte behandla sina djur. De har räknat fram att det är en signifikant större risk för ett djur som inte har blivit behandlat under hösten att få håravfall under vinterperioden. Och det är ett chi-square-test som man har gjort och det har signifikansvärde under 0,05. Om man också tittar på de här olika behandlingsalternativen som vi har. Eller om man inte behandlar. Så förutom att det är en signifikant skillnad på om man behandlar eller inte, så är det också en skillnad på vilket preparat man har valt att behandla med. Där man ser att det vanligaste preparatet som vi använder, ivermectin, avermectin, har en signifikant bättre effekt än vad de andra har haft. Till viss skillnad till det här så kan jag ju alltid gå in och säga vad man har sett i besättningarna. Då kan jag snabbt där. Då kan man se här att de här 49 djuren som har blivit behandlade med deltametrin och ändå haft ett hållösa partier. Så vet jag att en av de besättningarna hade behandlat sina djur väldigt, väldigt sent. Bara ett par dagar innan kontrollbesöket, så de hamnade i januari. Så då hamnar ju de som att ja, de har behandlat med deltametrin, men de har behandlat väldigt sent. Så att nästa parameter vi vill lägga in i detta, i nästa analys, är att vi lägger in en behandlingstidspunkt och försöker få fram någon optimal behandlingstillfälle för detta. Men ibland är man helt inne på fel väg. Vi har varit väldigt fokuserade vid att hitta rätt behandlingseffekt. Ibland så bör man ställa om GPSen och ta en annan väg. Så då vill vi fokusera på de här. Andel djur med håravfall. Har vi där? Det är ju 10% cirka. Om man inte har behandlat sina djur. Men de här andra då? De som inte har behandlat sina djur. Men som ändå inte får ett håravfall på de enskilda djuren. Vad har de gjort? Och hur funkar detta? Vi vet att det kan funka på individnivå. Men vi vet inte om det funkar på gruppnivå. Vi vet inte vilka djur detta är. Så då ställer man sig ju frågan. Kan grupper av nötkreatur som inte avlusas på hösten hålla sig fria från lusangrepp under hela vintersäsongen? Ja, det är ju det vi vill testa. Och då får man ju låta bli att avlusa några djur. Och vi har haft kontakt med ett tiotal djurägare och ställt frågan till dem om de är intresserade utav att testa detta. Och då måste vi komma på tre besök. Vi har tänkt ha ett besök i januari, ett besök i februari och ett besök i mars. De har inte svarat på detta ännu. Vi har inte fått tillbaka samtycket, men de flesta har varit intresserade. En besättning som är intresserad har tyvärr redan fått lusangrepp. Så den blev utesluten direkt från studien. Men det man ska ha i åtanke med detta är att vi har ju selekterat gårdar. Det är vi ganska medvetna om. Där vi tror att det här kanske skulle funka. Och där djurägarna är intresserade av att få det att funka. Det kan vara kravgårdar eller andra anledningar till detta. Så det ska vi göra. Och om vi kan hitta grupper av djur som vi kan följa hela vintersäsongen och som inte får lusangrepp. Vad är det då som särskiljer detta? Är det någonting som vi kan hitta? Vad har den här gruppen gjort specifikt i förhållande till hur de andra har, vilka rutiner de har haft? Och självklart är det så då att man har några grupper eller några djur där man har håravfall. Då vill vi lära oss mer om varför. Så då har vi bett om att de direkt ska ta kontakt med veterinär så att vi kan sätta in behandling. Vi vill ju inte se hur mycket det här utvecklas hela vintersäsongen, utan då vill man göra någonting åt det. Och att man ska ta diagnostik. Så då kommer de in i nästa pusselbit. Där vi vill ska ta fram en provtagningsinstruktion. Eller SLU ska ta fram en provtagningsinstruktion. Och
Ja, veterinärerna ska ta dessa prover som skickas in till labb. Och en huvudfråga där är ju, stämmer den kliniska diagnosen vid besök med den diagnostik vi har utav provtagningsmaterialet? Hur mycket prov är det nödvändigt att ta och hur duktiga är vi i fält att faktiskt ställa rätt diagnos vid en inspektion? Och där vill vi ju självklart ta prover från både de som har varit med i projektet som inte har avlusat. Se vad det finns för orsaker. Vi vill se de som är i kontrollprogrammet som är avlusade och även utgångsdjur då som har tillgång till ICAL. Det här är några bilder på olika orsaker till håravfall. Och om man tittar på den här uppe så skulle jag där uppe säga att den har ju då ringorm tillsammans med lusangrepp, så att ett djur kan ju ha flera diagnoser. Här har vi bedömt som skabb. Det här tror vi är en stångskada från horn som syns bakom. Skav från ett djur på eller skav från foderhäcken. Väldigt lämpligt. Och den här tror vi också har varit ringorm. Och vilken diagnos vi ställer för håravfallet är ju viktigt. Dels för att vi sätter in rätt åtgärd. Den pågår en vintersäsong, att det går snabbt, att man snabbt gör någonting åt om vi ser att det kommer symptom på håravfall. Men också att vi kan ha rätt förebyggande åtgärder i vår rådgivning till nästa år. Är det djur som utvisar tecken på ringorm, så funderar man på om de ska vaccineras nästa år. Så det vi vill lära oss om är att kan man låta bli att behandla utgångsdjur mot lusangrepp, men utan att man får håravfall? Och finns det då några effektiva förebyggande rutiner mot håravfall som är mätbara, som man då hade kunnat förutsäga, med vilka besättningar behöver inte avlusa och vilka behöver? Vi vill lära oss mer om hur man ställer diagnos, för att på sikt kunna minska användningen av läkemedel utan att djurvälfärden påverkas. Tack för att ni lyssnade. Tack. Tack så mycket, Katinka. Okej, nu fortsätter vi direkt med nästa presentationen och sen tar vi frågor till båda samtidigt. Så den nästa är Albin Gräns från SLU som kommer att prata om fisk. Så varsågod. Ja, tack så mycket för att jag fick komma hit och bryta av med lite fisk. Jag är då forskare på husdjurens miljö och hälsa och pratar lite om ett projekt som vi har det här, och jag ska väva ihop det lite med ett annat formatsfinansierat projekt för att ge lite bakgrunden till varför vi har sökt att få göra det här. Så, men först då, och man kanske inte skulle behöva fråga den här frågan mer när man kommer till fisk, men det är ändå där man hamnar så fort man börjar prata om fiskvälfärd. Och vad är fiskvälfärd? Och ska vi kalla det fiskvälfärd? Och det är en spännande sammanställning som kom i våras, där de har tittat på olika europeiska länder, slått ihop dem, och är man intresserad kan man gå in och titta var land för sig. Men det som är kanske relevant för det idag, så är det förvånansvärt många som faktiskt tycker att det här är en viktig fråga. Och 79% tyckte enligt den här undersökningen av olika europeiska befolknings att fiskars välfärd borde skyddas på samma sätt som andra djur som vi äter och håller. En annan intressant aspekt av det här som man har i en diskussion med fisk som man inte kanske har med andra djurslag, just det här med vad hållbarhet betyder, om vad som är hållbarhet och om fiskvälfärd är en del av det. Och det visar sig också att väldigt många tycker att någonting är hållbart, som då oftast betyder att man kontrollerar bestånd och sånt med fisk. Även fiskvälfärd borde vara med i den ekvationen. Men det ska vi inte prata om mer idag. Och här kanske jag har tummat lite på siffrorna, men i stort så är det ju så att fisk är då världens vanligaste lantbruksdjur, sällskapsdjur, försöksdjur och villebråd. Ändå är det en väldigt nedtryckt djurgrupp när man ser på djurskydd världen över. Och jag kan faktiskt inte svära på att det är världens största försöksdjursgrupp, men om ge mig några år så kommer det nog vara det också. Och det är överlägset störst i Sverige. Jag jobbar i ett
plattform som vi kallar Fresh, som är ett samarbete mellan SLU och Göteborgs universitet och som vi har hållit på med i 5 år nu, tror jag, 6 år till och med kanske. Där vi stort jobbar med då att bara förbättra välfärden hos fisk under uppfödning och avblivning. Nu försökte jag undvika att prata om odlad fisk i den här och då ser jag att jag stavade fel på uppfödning så jag får gå tillbaka till odlad. Men det är det vad vi gör. Och det gör vi i samarbete med olika nordiska länder. Det här är en väldigt sluten cirkel på många sätt. Vad vi äter kommer mer än 90% av den odlade fisken från Norge. Och det som vi äter exporteras an. Så de här är sammankopplade. Vi jobbar också framförallt med olika laxarter. I Sverige är det röding och regnbåge. Och i Norge är det mycket då lax. Och sen i Finland och Åland så är det även en del sik, men de är på något sätt lite kopplade. Så när jag pratar fisk här framöver, för det är någonting som jag alltid försöker be andra att undvika göra eftersom det är så skillnad mellan fisk. Över 30 000 arter som har otroligt olika behov. Men just när det kommer till laxfisk så är de lite i samma kategori. Så när jag pratar fisk framöver så pratar jag laxfisk. Och det ska bli skönt att prata om uppfödning och inte avlivning, för den senaste tiden har varit väldigt mycket fokus på avlivning och slakt av fisk och bedövning. Och det är ett helt annat projekt som vi jobbar med som också är superviktigt, men det ska jag inte gå in på mer idag. Så är det här ett problem? Och då kommer vi tyvärr tillbaka till död, för det är ofta det man mäter när man tittar på fisk. Och i Norge kan vi hitta bra siffror. De har mycket bättre koll på vad in ut i sina system än vad vi har i Sverige. Och tittar man på lax, och det här är siffror från förra året, så uppskattade man att ungefär 53 miljoner individer dog under processen från när de växte till i kassarna. Och till det här får man då lägga ytterligare ungefär i alla fall mellan 30 och 50 miljoner stenbit, fast det är bara en av dem. Sjuryggar. Kärt barn har många namn. För det är de här putsarfiskarna som äter löss på den norska laxen. Det är inget problem vi har i Sverige, men det har blivit en riktig mardröm i Norge. Där dör i princip alla sjuryggar man sätter till och man odlar upp. Det är den näst störst odlade arten i Norge just nu. Och man tillsätter i olika odlingar uppåt 50 miljoner individer och de får man aldrig tillbaka utan de mer eller mindre dör av under tiden. Så det här som började som en jättepositiv grej med en biologisk bekämpning av laxlusen har nu blivit som sagt en riktig mardröm. Men det här är också de laxarna som kostar massa pengar och som odlarna har investerat massa pengar i. Och det är de som handlar också i statistiken. Om man ska titta på hur många individer det faktiskt egentligen handlar om så måste man lägga till allt det bortfallet som sker innan dess. Och då är det en 50% ungefär förlust från ägg till smolt innan man sätter ut dem och börjar växa till. Och då pratar vi uppåt en 400 miljoner individer. Och hur många av dem som faktiskt som täcks av djurskyddet, det kan man diskutera var den gränsen går och hur många i de olika delarna. Men det är en otrolig mängd djur som man bara förbiser i det här. Och jag inser ju när jag tittar på min egen slide att jag har ju missat en kategori till. För det här är ju de 50 miljonerna lusätare man faktiskt får upp till storlek nog och slänga ut. Och det odlingsprogrammet har ju pågått mycket, mycket kortare, så jag har svårt att se att de ligger på några 50% där, så vi får nog lägga till en 50-100 miljoner fiskar som dör på vägen fram till att de släpps ut för att äta löss också. Så jag hoppas ni förstår att det är ett problem. Det dör fisk på odling. Och varför dör fisk och varför är de så benägna att dö? Alltså de skiljer sig på många sätt och en sak är att det är väldigt mycket vit muskulatur och de har en högre anaerob kapacitet. De kan arbeta mycket utan syre, men det bygger också upp en stor skuld. Och de har ofta svårt att betala den här skulden. Det tar mycket längre tid än det tar för ett däggdjur, ett varmblodigt djur, att återhämta sig. Och det här är en studie som kom för några år sedan. Den börjar få rätt många år på nacken, men den är rätt talande. Så man då bara höll, det här var på regnbåge. Den vanligaste
arten vi har i Sverige. Höll man bara så överlever alla, som tur är. Jagar man dem till utmattning så förlorar de ungefär 10% av djuren. Om man sen kombinerar det med att de luftexponerades, vilket är, man vet att även en kort luftexponering ökar dödlighet på fisk. De här laxarterna i alla fall. Uppåt en 60%, lägger man då till, ökar den till 60 sekunder, så är man uppe på nästan 80% dödlighet av att göra det här. Och det är inte en superextrem situation av att den faktiskt jagas till utmattning och sen luftexponeras. Sen så, om man skulle göra om den här studien 100 gånger, skulle man få 100 olika resultat. Det beror liksom lite på vad det är man fisk man har att jobba med. Men det ger en indikation på hur stort det här problemet är. Om man tittar på vad fiskarna på odling utsätts för, så är det också mycket trängning och hovring och transport och vaccinering. Det är ofta att de tas upp och luftexponeras under en viss tid. Så det är ofta just den här kombinationen mellan en fysisk utmattning och en luftexponering. Och så en skillnad mot många av de andra djurslagen är just det att en akut stress kan faktiskt ha ihjäl djuren om den är för intensiv. Men hur då? Ska vi kika på det här? Då kommer vi in på det andra projektet, Formas-projektet. Det är väldigt svårt att se hur fiskarna har det. Och även om man då stoppar ner en kamera så är det mest kaos. Och man måste hitta något annat sätt att faktiskt utvärdera hur de har det. Och den vägen vi har tagit är att vi vill välja ut några få individer i de här stora grupperna. Och prata om fokaldjur, så de ska då representera hela gruppen. Och vi ska då förstå vad som händer i olika situationer. Det här har vi gjort med hjälp av lite olika system. Vi har ett system som är en hjärtfrekvenslogger som man kan operera in. Så har vi lite mer avancerat system som kan mäta mycket mer fysiologiska variabler. Så tittar vi då på fysiologiska stressindikatorer, sekundära stressvariabler. Och vad vi gör är att vi åker ut till odlingarna. Vi opererar fisken, söver den, opererar den, låter den återhämta sig när den börjar bete sig normalt och äta och så vidare. Då släpper vi tillbaka dem med de andra och så får de gå då med tiotusentals andra fiskar tills vi en dag får tillbaka dem. Och det är oftast då när de slaktas, för annars kan vi aldrig få tag på djuren igen. Och ett exempel på vad man kan få av det här. Det här är då från det här mer avancerade systemet. Och det är en period när alla fiskar hovas över från en kasse till en annan kasse, till en större kasse. Och vad vi ser, det här är magtarmblodflödet. Och i laxfiskarna så är det ofta ett stort kärl som förser hela magtarmkanalen med blod. Så det är väldigt känsligt för stress. Så fort man stressar så stänger man av det. Men vad vi kunde se var att det var en otroligt lång period sedan det gjorde det. Man kan också se att hjärtfrekvensen går ner. I det här fallet så betyder det på att de utsätts för någon typ av hypoxi. Det är troligtvis att de inte får syre när de är uppe i hoven. Och sen har vi även aktivitet från en 3D-accelerometer. Där vi kan se att det också är en väldigt intensiv aktivitet under den här perioden. Så vi vet att de här fiskarna kommer att ha en stor skuld att betala tillbaka när det här har hänt. Men det är slående vilken lång period det är. Den här sträcket jag har lagt in är då 15 minuter. Så under 15 minuters tid så under den här hovningen så har den här regnbågen i princip helt stängt av blodflödet till magtarmkanalen. Skulle vi göra det på en fågel eller ett däggdjur så skulle det ha katastrofala följder. Men så är det inte. De är inte så pass känsliga. Men vi vill veta hur känsligt, hur påverkar det här faktiskt djuren? Då går vi tillbaka till labb. Ja, just det. Man kan också se under återhämtningen att det sker de här perioderna när att det dyker ner. Inte alls lika långt, men det dyker ner igen. Och man kan se att de alltid är kopplade till någon slags flyktrespons under den perioden. Så, först och främst, kan vi göra samma sak på labb? Och det kunde vi nästan. Vi kunde jaga fisken så att den nästan hade samma typ av respons. Vi hade ingen luftexponering i det här försöket. Och sen tittar vi då på vad som hände med magtarmkanalen som inte nu har fått blod under en period efter det här.
Och då tittar vi på barriärfunktionen, så hur mycket läckage som läcker in från omgivningen in i fisken från tarmen. Och jag ska inte förvänta mig inte att det är så många tarmfysiologer här, men vad den siffran betyder är att det då blir en ökad exponering mot omgivningen, en större chans att få att bli sjuk av diverse. Och det sitter i ett par dagar efter en sån här exponering. Men det är inte bara de här akuta stressorerna som är ett problem. Sen är det då saker i omgivningen som stressar, kanske inte alls lika mycket, inte lika påtagligt, men stressar lite grann. Och vi har spekulerat lite om vad det kan vara, och vi har pratat om att det kan vara i Östersjön är det stora problem med säl på vissa anläggningar, mycket med bråk, skarv och med olika andra fåglar. Det finns utter och vi såg mink i områden, och alla de här på något sätt kom återkommande till odlingen, eftersom de är exponerade oftast mot omgivningen. Så utsätts de i det här för varje dag, i alla fall till viss grad. Det kan vara buller från båttrafik, det kan vara hur tätt fiskarna går i den kassen. Olika foder testar man och vet inte riktigt hur det påverkar långa loppet. Och något som vi också är väldigt intresserade av är det här med olika odlingssystem. Nu är det många försök med nya, med stängda system, uppe på landsystem. Och hur är det här? Det blir helt annan vattenkemi. Och hur stressar det här djuren under tiden, under den här långsamma kroniska stressen? Och varför vi är intresserade här är för att vi har sett i tidigare studier som vi har gjort att det finns en korrelation mellan hur benägen en fisk är att dö av en akut stressor med hur den har levt innan dess. Och jag ska också säga alltså omfattningen på, för ett problem som då odlare runt om har är att fiskar som de har bedömt som livskraftiga och vid god hälsa, och så har de utsatt dem för något, en avlusning kanske i Norge eller något mindre uppenbart i Danmark, så kan det dö då uppåt 500 eller 50 till 100 000 fiskar på ett bräde av som man trodde var livskraftiga och som man de trodde mådde bra, och man förstår inte vad de här fiskarna har dött av. Och det här är då enorma ekonomiska förluster såklart, och för djuren är det fruktansvärt. Så vad vi har tittat på då om vad som har hänt i livet och vad som händer med deras fysiologi fram till det här akuta. Och vad vi har sett att om en fisk stressas, en regnbåge stressas varje dag lite grann, inte så allvarligt, så får de en hjärtförstoring. Man vet att fiskar har otroligt stor plasticitet i sitt hjärta, de kan ha olika storlekar. Men just det här, de här hjärtarna utvecklas, det är ett sjukt hjärta, det är bara inte ett större fungerande hjärta. Man kan få samma typ av hjärta om man tillsätter lite stresshormonet kortisol i födan, så det hålls på en nivå som att de har varit lite stressade hela tiden. Och vad vi har tittat på då, men vad händer om man har det här sämre hjärtat? Vi kan se på markörer att det är liknande problem i konstruktion med en hjärtförstoring hos däggdjur. Men vi kan se att de får sämre simförmåga, sämre kardiovaskulär prestationsförmåga. Det låter lite avancerat, men det är då hur mycket hjärtat kan pumpa vid behov. Och vi har också sett att fiskar med det här har också en ökad dödlighet i det här försöket för att de hade transporterats. Och de fiskarna som dog var de som hade den här hjärtförstoringen. Så det här är vi intresserade av, att veta hur omfattande det här är och vad det här beror på. Men sen är det också så att, ja, och hur stor orsak är det här till att fiskar dör? Sen är det en annan del i det här också kopplat till hjärtat. Och det är en annan hjärtsjukdom som de också drabbas av. Och nu är det så att de har en lite kastdesign, skulle jag vilja kanske påstå det, på sitt hjärta. Ett fiskhjärta ser lite annorlunda ut, som jag hoppas de flesta av er vet. Men en sak är att de har en konstruktion innan det går in i ventralaortan som heter bulbus, som är en väldigt plastisk del av hjärtat. Som under i varje hjärtslag och beroende på situation kan då förändras i storlek upp till i alla fall 10 gånger. Och på det här kärlet som då hela tiden blåses upp och ner, så
ligger deras koronalkärl. Och det, många fiskar har inte det här överhuvudtaget, men laxfiskarna har det. Och många fiskarter som är högpresterande, som är väldigt aktiva, har de här koronalkärlen. Och vad som då händer är att det blir en fysisk belastning i kärlen när de då utsätts för mycket för stressande sektioner och de pressas. Och då får vi åderförkalkning, likt samma problem som hos oss i kärlen på fisken. Och man har också sett då att det här stress, precis som hos oss, fiskarna får också ett ökat blodtryck om de lever under stress. Och det ger dem åderförkalkning, intensiv tillväxt och kolesterolrik föda. Och det här med intensiv tillväxt är lite förrädiskt, och det är kopplat även till den förra parametern. För det tyder då på att det kan till och med vara så att den besättningen vars fisk växer bäst, som ju då odlarna ofta använder som en indikator på att det är de som har det bäst, kan också vara de som utvecklar den här sjukdomen mest. Och är mest benägna att då man skulle behöva vara ännu mer försiktiga med, eller kanske ändra något i rutinerna. Så det är väldigt svårt att se från bara en sån sak vilka fiskar som är sjuka och vilka som har det inte, utan det ser man ju först när det är för sent då. Så då har vi tittat på vad händer åderförkalkningen, vilka negativa effekter finns det av åderförkalkning på de här fiskarna. Och igen, de har sämre simförmåga, sämre värmetolerans, så det kommer vara de fiskarna som ryker under den varma sommaren. Och även här en försämrad kardiovaskulär prestationsförmåga. Alltså så hjärtat får ju sämre med syre eftersom de har, precis som hos oss, eftersom de har åderförkalkade. Så, projektet, och igen då, är det här en orsak? Och vilken omfattning är det en orsak? Så vad vi gör nu i det här projektet är att vi åker runt till olika odlingar, samlar olika hjärtan, och vi försöker göra det på så många olika system som möjligt, så många olika miljöer som möjligt, för att kunna lägga till alla de här variablerna, för att faktiskt ta reda på vilka faktorer är det som orsakar de här problemen, och hur omfattande är de, och alla de här nya systemen som är på gång. Hur förhåller de sig till de här öppna kassodlingarna som är det vanligaste systemen? Så vi ska plocka in så mycket hjärtan och så mycket miljöfaktorer som möjligt för att faktiskt få en uppfattning om hur stort det här problemet är och då orsaken. Så att vi kan ge rekommendationer om vilka placeringar man ska undvika och vilka man ska, och det kan både vara att det kanske kan vara så att de inte har råd att inte använda dem, för det är, men det kan vara bra att veta att de fiskarna kommer att vara extra känsliga i framtiden också, för vi kan inte riktigt säga hur negativt påverkade fisken är av de här sjukdomen innan de faktiskt utsätts för någonting. Och det är en rad människor som har varit involverade på ett eller annat sätt, och även olika odlare och olika industrisamma partners. Och det var vad vi hade. Tack. Tack så jättemycket, Alvin. Och om Katrinka vill komma upp på här, så ni känner till rutinen nu, så om det är frågor, om ni kan indicera, och jag ser till att en mikrofon kommer fram, och om jag kan säga ditt namn, så att de som är på videolänk, jag hoppas att ni är fortfarande här och lyssnar på det, kan höra också er fråga. Så är det någon som har frågor? Vilken vill ställa fråga först? Vi har en fråga här uppe. Är det någon annan under tiden som mikrofon kommer som vill få en mikrofon, så är jag förberedd för nästa fråga? Inte än. Varsågod. Tack, Åsa Hagelstedt från Djurskyddet Sverige. Jag undrar, Katinka, jättespännande och bra projekt. Men jag förstod inte riktigt vad liksom ligghallarna, vad kopplingen var. Varför, den första frågan, varför vill man inte ha ligghallar? Är det för att man använder jättestora ytor eller flyttar djuren? Och den andra frågan är, hur
är det knutet till, ser man mer av de här problemen när man inte har ligghall, eller är det bara att det är ett större problem att de blir hårlösa? Du får gärna utveckla det, för det förstod jag inte. Okej, den första frågan, det var... Varför vill man inte ha ligghall? Varför väljer man bort det? Ja, det finns väldigt många olika anledningar, lika många som vi har med i Pro, eller i kontrollprogrammet skulle jag säga. Men det som binder ihop dem lite, den gamla anledningen till detta, var att man hade många av de här stora rancherna som har ett stort antal djur, och då får du problem med en ligghall. Om du ska trycka ihop djur, mycket upptrampning, man pratar kväveläckage och liksom rent tekniska problem. De senare anslutningarna vi har haft, det har mer, vi har haft någon som vill bygga upp sin besättning, man bygger ett nytt dikostall. Vi har haft växande antal dikor i Sverige. Och det är stora investeringar, så då kan man tänka sig ha djuren ute ett par år, spara någon kvigrupp så att du har djurmaterial att sätta in i ditt stall när du väl har byggt det, för du har inte pengar för att köpa in allting på en gång. Och vi tänker smittskydd, men vill inte köpa in djur också i kombination med det. Någonting som har kommit också sista åren, att man pratar mycket betesplanering, stripbetning, miljöeffekter, så att det växer i Halland. Nu vet jag inte, men min erfarenhet är att Halland är väldigt duktiga på det här med klimatsmart och hållbarhet. Man jobbar aktivt med det, och då kommer den här produktionsformen in, att du kan istället för att köra ut gödsel på vallarna och sen plocka in vallen och sen köra ut den igen med maskiner, så får djuren skörda sitt eget foder. Och det funkar i alla fall fram till årsskiftet, och de som har längst har ju faktiskt foder fram till januari ute på betet. Den andra frågan var skillnaden mellan ligghall och inte ligghall. Hur det var kopplat till de här pälsproblemen som ni forskar. Ja, pälsproblemet. Och då kan man ju säga, det man har utgått ifrån, jag har ingen aning om hur vanligt det här är i besättningar som har tillgång till ligghall. Men det man kan säga att ligghallen har, är ju en extra resurs, och har man inte tillgång till ligghall, då har vi sagt att då är ju pälsen desto viktigare. Och då kan vi inte acceptera större grad av håravfall. Okej, tack så mycket. Är det någon annan som har tänkt på frågor? Här har vi en fråga. Jag har mikrofon här. Det är ingen fara. DJ, SLU. Jag har en fråga för Albin. De har utforskat hos människor och sen bekräftat hos mus att långsiktig stress, då ökar antal mitokondria i kroppsceller. Och det kan man ganska enkelt med nya tekniker mäta i en blodprov. Så kan du tänka att det kanske är ett sätt att utveckla en test som kan, man måste validera om det gäller också laxfisk. Men kan du tänka att det är en annan sätt som man ska behöva opereras färre individer för att kolla deras stressnivå? Ja, vi har sett över möjligheten med det, och det hade väl inte riktigt landat i något som vi såg tillgängligt för våra studier. Men vad vi har är ett liknande. Man kan ju också se på hår. Problemet att ta blodprov och kolla stresshormon är att man vet inte vad det var innan man faktiskt tog tag i fisken och försökte få ut blod. Men då kan man ta, istället för hår så har ju de fjäll. Och man kan, det finns grupper i Holland som tittar på fjäll för att se hur stressat djuret har varit under livet. Det är inte kanske som på människoåret att man kan få en tidslinje, men man kan få mer generell om det har varit i en stressad miljö under lång tid. Så samma tanke, men en annan metod bara. Tack så mycket. Då hade vi fråga här. Jag heter Gunnar Söderback. Jag har fråga om det här med skydd för dem när de går ute. Det verkar vara praktiska frågor som gör att man inte vill bygga ett vindskydd åt djuren. Och jag tycker att när man ser den här första bilden som du visade, de går ute utan, inte ens ett träd, de går ute på en yta som, där det inte finns minsta skydd, och de kanske inte har någon päls heller. Och jag pratade med en man uppe från Hälsingland och sa att de fläker sig. De går på, alltså, det fryser till is på marken och djuren här uppe går och fläker sig. Så jag undrar, hur vet
ni att de inte far illa, att de inte fryser och mår dåligt av att gå ut i djur och skur och regn och blåst och så utan vindskydd? Är ni säkra på att de inte mår dåligt av det? Jag håller inte riktigt med dig. Alltså, det finns ju krav om ett vindskydd. Eller det finns undantag, eller hur? Nej. Ja, förlåt, ligghall. Ligghall, ja. Mm. Det finns ett krav om vindskydd. Det är ligghallen som är borttagen. Och den här bilden ni ser har man testat. Jag har haft med mig många personer ut i de här grytorna. Det är nästan helt vindstilla där nere. Så att ja, de har ett vindskydd även om det inte finns träd. Om förutsättningen på att gå ner den rätta. De får inte gå ut på en slät mark utan någon form av skydd. Mm. Men ja, det har de. Man kan ju aldrig säkerställa att djuren har det bra till 100%. Mm. Men min erfarenhet är att ja, de har väl bra möjlighet för naturligt beteende. Jag samlar in djurhälsodata ifrån dem. Mm. Inte sammanställt. Jag vet inte riktigt vad jag ska jämföra med. Mm. Men det är väldigt låg dödlighet, låga behandlingstal i dessa besättningar. Okej, tack så mycket. Då har vi mikrofonen här. Ja, Bo Algersén. Jag har en fråga som egentligen jag vill rikta till Jordbruksverket, men som har att göra med Albins presentation här. Nu har vi en forskargrupp i Sverige som har vuxit och arbetat med fiskvälfärd under minst 6 år. Och en forskargrupp av en dimension som är av stor internationell betydelse idag. Och då undrar jag, det finns ju inte så mycket regler om fiskvälfärd. Hur tänker Jordbruksverket när det gäller behovet av regler om fiskvälfärd, möjligheter av att använda vetenskapliga rådet för att börja utveckla de här reglerna kanske och så? Det vore intressant att höra. Ja, tack. Det kan jag säga lite om. Vi har en del regler på fisk faktiskt. Men jag misstänker att det som ni från djurskyddsorganisationerna menar är att ni inte tycker att de är tillräckliga. För vi har regler både för sällskapsfisk och för odlad fisk och för försöksdjursfisk för den delen. Den här typen av underlag är väldigt viktiga. Det är bland annat därför vi har gett Albin pengar för detta, om vi ska vara ärliga. Vi har ju under ganska lång tid väntat på en rapport från EU-kommissionen när det gäller just slakt och avlivning. För det har också varit en fråga under lång tid. Ska vi ha regler på det och hur ska vi göra det? Från kommissionens sida så ansåg man inte att vi skulle ha några EU-gemensamma regler. Men vi har en EU-plattform. Och där finns det en undergrupp som faktiskt Albin nu sitter med i. Och där kommer man kanske ta fram rekommendationer och liknande för just bedövning och slakt och så vidare. Och det hoppas vi ganska mycket på så att vi ska se om vi kan få någon sorts enlighet för detta. Sen har vi också haft tankar på att vi skulle kunna ge djurvälfärdsersättningar. Alltså sådana som går utöver lagstiftningen för att ställa om till mer, ja, till bättre metoder helt enkelt. Och då kan det vara en fördel att inte alltid reglera allting på det viset. För reglerar man väldigt högt då är det väldigt svårt att ge de ersättningarna till omställning. Men vi är absolut medvetna om problematiken och vi tycker att det är ett mycket, mycket angeläget projekt. Jag är ju fiskforskare i grunden så jag tycker att det här är väldigt, väldigt intressant. Okej, tack så väldigt mycket. Du kan ge det bak till Elin där. Vi har en fråga här så jag vet inte vem är närmaste. Elin, kanske du kan gå fram här. Är det någon annan som har fråga? Och en fråga längst upp, så ni har lite längre att gå. Men vi tar den första frågan här. Varsågod. Senior, Svenska Blåstjärnan. De här besättningarna som är godkända att inte behöva ha någon ligghall. Finns det några krav på att det ska finnas tillgång till skugga? För att en sån här sommar som i år, med den värmen, så har en känsla av att skugga vore ganska viktigt på sommaren. Det här är egentligen ingen fråga för kontrollprogrammet utegångsdjur utan det är en fråga i allmänhet. Ja, jag tycker också att det är viktigt att de har tillgång till skugga. Men vi har inte det kravet eller den lagstiftningen överhuvudtaget i Sverige ännu. Okay. Och det gillar ju alla nötkreatur. Kort svar, då har vi den här där uppe. Nej, det har ändrat. Eller har ni mikrofonen? Ja, yes. Varsågod. Hej, Theodor Eriksson, student SLU. Jag undrar om den här förebyggande avlusningen som man gör på utegångsdjur. Hur krockar det med till exempel ekologisk produktionsmål att inte använda förebyggande behandlingar? Och det är väl ett allmänt mål som vi har på det stora hela i svensk djuruppfödning? Ja, det hoppas jag kunna svara lite bättre på efter detta projektet. Men vad vi har sett hittills så har ju om man inte avlusas så är det en större risk att få åravfall. Så det är att väga mot varandra.
Vi hoppas hitta på andra möjligheter. Okej. Bra fråga. Är det någon andra fråga här? Jag ser ingen, som jag säger. Så jag känner som en auktionär. Det är sista chans. Nej. Ja, det är en person som tar det. Mikrofonen är på väg. Hej, Elina på Nationellt centrum för djurvälfärd. Jag tänkte bara fråga Albin här kring dödligheten hos vanlig fisk då, om man tänker frilevande fisk, i förhållande då till den fisken som föds upp. Hur ser det ut? Liksom? Är det här normala siffror då som egentligen dör i kassarna? Eller? Ja. Ja, alltså för varje par djur så får det ju bara bli två till nästa generation, annars kommer vi flöda över. Så dödligheten i vilt, alla vilda djur är ju enorm jämfört med vad vi har med djur vi håller i fångenskap. Så ja, jag vet inte riktigt hur jag ska svara på den. Jag tycker egentligen inte riktigt är en relevant jämförelse. Okej, då var det. Du kan prata om det efter, för det finns en fråga där också, längst bak, eller nästan. Robin Junesäter, student. En fråga till Albin. Det är ju rätt mycket problem med laxartade fiskar i odling. Kan det vara så att de helt enkelt inte är särskilt passande att odla om man jämför med tilapia till exempel, som ger mycket mindre problematik och bättre tillväxt? Och föregående fråga, när till exempel i Maso en grossist importerar 10 000 vildfångade djur, så har de ungefär 85-90% bortfall på vägen. Första frågan var... Är du utsatt en mikrofon? Ja, just det, med laxarten, ja. Det har hänt otroligt mycket. Det är egentligen en av de enda arterna som det faktiskt har domesticerats en del i. Så typ på många sätt tror jag att laxen är väldigt passande. Sen så kan man ju ifrågasätta om man ska odla arter som är beroende av, som är karnivorer och är beroende av föda från andra fiskar. Men det är egentligen en annan, inte om hur bra de är i förhållande till det. Men av de arter som finns i våra vatten, av alla man har testat, så är laxarterna de som klarar det överlägset bäst. Sen kan det finnas tropiska arter som klarar helt andra förhållanden. Men tänk på svensk förhållande där. Okej, nu är det verkligen sista chans, för det börjar bli dags för kaffe. Är det någon annan fråga? Jag ser där. Det är någon, ja, det är en nackdel att sitta så långt bak där. Men det är bra exercise, Elin. Spring, Elin, spring. Varsågod, sista fråga här. Hej, Gabriella Ekström, Zoobranschens riksförbund. Förlåt, nu hörde inte jag vem det var som drog upp i Maso som exempel. Men vad heter du? Från student? Okej. Okay. Intressant att veta, och jag kan ju säga från Zoobranschens riksförbund, jag tror inte de siffrorna stämmer, det måste jag få säga. Men det vore intressant att diskutera med dig om var du har fått den siffran ifrån. Tack. Okej, men det kommer tillbaka till siffror, det är därför vi behöver forskning och sammanställning av siffror på det här. Jag vet inte om du har kommentarer på det, men det är väldigt mycket siffror hur det är sammanställt och vem har samlat in det och vad en förutsättning var för det. Samlindet, så att det blir intressant att ni två pratar kanske över kaffe, för då skulle jag tacka er två så jättemycket för det här. Och säga att det är en ganska kort paus nu, bara 15 minuter. Välkommen tillbaka. Nu fortsätter vi med de andra två projekt. Och den första ut här, vi hör om Gris och Rebecca Westin från Gård och Djurhälsa. Varsågod, Rebecca. Tack så mycket. Tack så mycket för att jag blev inbjuden hit och prata idag. Det är väldigt roligt att få vara i det här sammanhanget. Till vardags nu så är jag för det mesta ute på gård och arbetar med lantbrukare. Och därför ska jag prata idag om ett projekt som vi har dragit igång här på Gård och Djurhälsan.
Men jag skulle vilja börja här. Sverige är bäst i klassen. Vi är ganska bra på att säga det nämligen. Och det hör man mycket, tycker jag, när det gäller djurskydd. Vi pratar om att vi har den strängaste djurskyddslagen och att vi är väldigt bra på många sätt. Och det är vi också. Kommer vi till grisproduktion så är ju det här något vi ska vara väldigt, väldigt stolta över, tycker jag. Att vi föder upp våra grisar med intakta svansar. Utan att behöva ha mer antibiotikaförbrukning. Och faktiskt en väldigt låg dödlighet i våra slaktgrisstallar. Den här är vi också väldigt bra på att visa när vi kommer ut i internationella sammanhang. Också något vi ska vara väldigt, väldigt stolta över. Att vi faktiskt lyckas föda upp våra grisar i det här fallet med väldigt, väldigt låg antibiotikaförbrukning. Och det tror jag mycket beror på att vi faktiskt har ett till exempel 4 veckors avvänjning tidigare som vi har pratat om redan. Men det är ju inte hela sanningen då. För vi är ju faktiskt inte bäst på allt. Eller hur? Det tror jag ni håller med om. Och pratar vi grisar och något som hörs i debatten då och då, så pratas det mycket spädgrisdödlighet. Där är vi inte bäst i klassen. Levande födda pekull. Det här är den senaste internationella rapporten, Interpig. Siffrorna är från 2016, det släpar ju alltid efter. Men där står vi oss hyfsat jämfört med andra länder. 5:e plats bland de länderna som är med i den här rapporten. Men om vi tittar på hur många vi sedan avvänjer av dem som föddes, så har vi halkat ner rätt så många placeringar. Det genomsnittet idag ligger på 16,9% i de besättningar som skickar in sina resultat till det vi kallar för, som använder WinPig, ett uppföljningsprogram som finns på många svenska gårdar. Men det är inte ens hälften av gårdarna som skickar in, så att det här är en siffra som finns, men den är kanske inte helt i överensstämmande med hur det ser ut. Men det är det vi har i alla fall att gå på. Vi vet också att variationen är väldigt, väldigt stor. Vi har de gårdar som ligger på 20% och 25% och kanske mer än så. Men det finns ju också de som klarar sig betydligt bättre. Om vi av de som skickar in sina resultat, så finns det något vi kallar för 10-i-topplistan. De som avvänjer flest antal smågrisar per sugga och år, eller producerar flest antal smågrisar. Och de 10 besättningarna, i de 10 som ligger då bäst till, där är de ner på 12,4% i genomsnitt. Många pratar om att Danmark, för de har högst antal levande födda, men de är också faktiskt väldigt duktiga på att få dem att överleva. De ligger i snitt på 14% ungefär. Så att våra bästa besättningar är faktiskt ännu bättre då än danska besättningar. Så vi har en väldigt stor potential här. Även om det man hör utåt är att vi då, många pratar om den här siffran, att den är väldigt hög i jämförelse med andra länder då, vilket stämmer. Är det här ett djurskyddsproblem? Precis. Någon sa lite ja. Att vara död är kanske inte ett problem, men vägen dit. Och precis som Albin sa här innan, att en stor del av djuren dör kan ju faktiskt bero på att de kanske inte har haft en optimal miljö. Någonting är det ju som gör att de inte överlever. Och pratar vi grisar så får ju de väldigt många ungar i naturen för att alla inte kommer att överleva. Så att ha 0% dödlighet, det tror jag inte vi någonsin kommer att nå upp till. Men vi kan definitivt bli bättre än de här 16,9%. Så då är frågan den här. Hur ska vi få våra smågrisar att överleva? Och den frågan har ställts väldigt, väldigt många gånger.
Vi pratade om här, finns det nog med forskning? Och när vi kommer till just målsevalidering så skulle jag säga att ja, det finns otroligt mycket forskning. Så vi vet idag väldigt, väldigt mycket. Det är faktiskt ingen raketforskning vi sysslar med när det kommer till spädgrisdödlighet. Utan det gäller ju att tillgodose suggans och smågrisens behov. Det är liksom det vi behöver göra. Och vi vet väldigt väl faktiskt vilka behov suggan och smågrisen har. Vi vet till exempel det här. När dör smågrisen? Nu är det här bara exempel från en gård. När vi har varit ute med handlingsplan gris, som kanske en del har hört talas om, det stora arbetet som pågår som en del av branschens gemensamma aktion. Men det här stämmer så bra med en massa litteratur där ute. Majoriteten dör här precis efter förlossningen kan man säga. Så att det gäller att lägga mycket krut och resurser precis för grisningen faktiskt. Överlever grisen till tredje dagen, då har den väldigt, väldigt goda möjligheter att klara sig även framåt. Fixerade suggor har varit uppe mycket i debatten. Vissa nämner det som lösningen på problemet. Jag hävdar motsatsen. Både ur konsumentsynpunkt och faktiskt forskningsmässigt. Det finns otroligt mycket bra forskning som faktiskt visar att har vi en box som är byggd på ett bra sätt och vi har bra modersegenskaper på våra suggor så får vi inte en bättre överlevnad på smågrisarna. Så det skulle jag hävda med bestämdhet är ingen framkomlig väg. Här däremot har vi ett grundläggande behov hos våra suggor. De behöver ha bonadsmaterial. De behöver få utlopp för sin naturliga instinkt att bygga bo. Och trots att vi har haft suggor domesticerade väldigt, väldigt länge så är det här en egenskap som vi inte släcker ut. Så att om vi har lantbrukare som ger suggan möjligheter, då kan vi säga tummen upp. Hon kommer ha klart bättre chanser till att bete sig, få bättre modersegenskaper mot sina smågrisar. Går vi till smågrisarnas behov så finns det två centrala behov, varav det här är ett. Värme till smågrisar. De söker upp varmaste platsen och i det här fallet så råkar det vara på suggan. Det tyckte de var mycket bättre än värmelampan som finns bakom den här skivan här, smågrishörnan. Det här vet vi otroligt väl. Och varför är smågrisarna så beroende? Det är ju en liten skillnad här jämfört med våra andra djurslag som vi föder upp inom lantbruksnäringen. Fåren och korna, hästarna, de slickar ju torra sina ungar vid födseln. Det gör ju inte suggan. Så de är ju helt utelämnade till miljön, värmen i stallet, att det finns torrt och varmt där de föds för att få upp sin egen kroppstemperatur som gör att de sen orkar fram till djuret och kan dia ordentligt. Så värmen är väldigt central. Och var är det varmt? På suggan. Är ni ute i stallar och har en värmekamera så kan ni leka mycket med den. Och jag tycker det är en väldigt, väldigt talande bild hur det är sånt otroligt blodflöde här i djuren när suggan är på väg och ska grisa. Så det, man förstår ju att de dras till suggan helt enkelt. Och det vill vi att de ska göra för att få mat. Men då när de vilar så är det ju rätt så en farlig plats att vara på. Ni ser den där lilla grisen som ligger där. När suggan så småningom vaknar och vänder sig upp. Om inte smågrisen vaknar först så kan ni räkna ut vad som kommer att hända. Så att förse våra smågrisar med en bra smågrishörna. Som är varm i hela
hönan så att de verkligen söker sig dit. Det är något som vi verkligen behöver göra för att inte smågrisarna ska hamna i farozonen att bli klämda. Det andra behovet är ju mat. Värme och mat. Och här finns det också väldigt, inte mycket forskning ska jag inte säga, på just råmjölken och råmjölkens betydelse när det gäller grisar. Men den här är en ganska talande bild. Om du får i dig för lite råmjölk, eller kolostrum som det heter, då har vi en ökad dödlighet. Och dödligheten här, de här två första dygnen, det hänger ju egentligen inte ihop med antikroppsinnehållet som finns i råmjölken. Det är ju det vi ofta pratar om vad gäller råmjölk, att det är viktigt att de får i sig antikropparna för att de ska hålla sig friska. Utan i den här bemärkelsen är råmjölken lika viktig för att de ska få energin som de behöver för att få upp sin kroppstemperatur till exempel, så att de överlever de här första dygnen. Det vi behöver jobba med då, det är ju faktiskt att hushålla med den här råmjölken så att alla i kullen får chansen att få råmjölk. Och nu blir det allt större kullar vi får. Längre förlossningar. De här sista som föds, som kanske till och med är lite mindre och lite svagare, de behöver också få tillgång till den här råmjölken. Och då har vi något vi kallar för skiftestgivning. Då man plockar undan några så här i en back i 45 minuter, en timme. Medan de andra har lite egen tid, fritid vid djuret. De här har ju redan hunnit få mat innan de då läggs undan en liten stund, innan man sen släpper ut dem igen. Så det är nu vi kommer till vårt projekt då, som vi har dratt igång här på Gård och djurhälsan. Där vår frågeställning är, hur bra är vi egentligen? Bra eller dåliga kanske? På våra svenska gårdar för att faktiskt tillgodose de här behoven som vi vet att smågrisen har för att överleva. Tre steg är också i den här studien, där den första då är en enkät med frågor om en del om boxutformning, men även skötselrutiner, till exempel här med skiftestgivning, om man gör det, hur man gör det, kullutjämning, om man gör det, hur man gör det, sådana saker. Och sen kanske det allra viktigaste är att vi gör en miljöundersökning där vi har med oss termometer och litermått när vi går och tittar på hörnorna framförallt och mäter temperaturen i smågrishörnorna tillsammans med lantbrukaren så att den också ser, är det bra, är det dåligt, hur dåligt är det? Och här kan ju redan förhandsinformationen är ju att det är många som inte lever upp till den rekommendationerna på den punkten. Och sen har vi också tagit fram då ett rådgivningsmaterial. Tanken med det här är inte bara att det här är forskning, utan minst lika viktigt är ju rådgivningen. Så vi har gjort dels ett kort blad. 5 tips för ökad smågrisöverlevnad. Små korta punkter vad man ska tänka på för att liksom ge det bästa man kan till suggan och smågrisarna. Och sen, den här har visat sig vara väldigt bra. Testa din besättning. Det behöver inte vara svårare än så här. Glada gubbar, lite ledsna gubbar, om man inte når upp till målen som vi vet, saker som vi vet. Tanken är att det blir ett väldigt bra samtal med lantbrukaren. Och vi är ungefär 20 veterinärer på Gård och djurhälsan som jobbar med grisar. Så planen är att vi alla hjälps åt. Och förhoppningen är att vi ska komma upp i ungefär 300 smågrisbesättningar som vi går igenom den här enkäten och rådgivningsbladet med. Och från norr till söder, så många besättningar i norr har vi inte, men de vi har hoppas vi får med. Och målet är ju då förstås, förutom att vi får en överblick över hur det ser ut,
är ju att lantbrukarna ska få ännu mer insikt i de här riskfaktorerna. Många saker vet de, men de gör inte alltid rätt. Och så är ju förhoppningen att väldigt akuta brister, att det faktiskt rättas till. En exempel är ju till exempel vattennipplar som inte fungerar. Det är ju något som blir väldigt uppenbart när vi är ute och mäter. Och förhoppningen är ju, vad gäller detta med konkurrenskraft då, att vi faktiskt ska förbättra det här 16,9%. Att vi ska bli bättre på att få våra smågrisar att överleva. Och blir vi det, då tror jag att det här med tidig avvänjning som jag har pratat om här innan, jag tror att det här är faktiskt viktigare om vi vill öka produktionen än att vi får fler besättningar som vill förkorta ditiden. Det här har mycket större genomslagskraft faktiskt, om vi ska se till hela Sveriges produktion. Och sen tänker jag mig att om ett år så finns det lite underlag för framtida insatser. En vision jag har, vi har ju haft suggpeng och pungpeng och allt möjligt. Jag skulle vilja se en liten takpeng kanske. Beroende på vad vi ser här. Men så jag tror att det kan förhoppningsvis ge lite bra underlag för framtiden här. Se hur det ser ut. Vi har ju mycket, liksom, vi som är ute på fältet, vi har ju en uppfattning om vad vi ser. Men det finns ju väldigt dåliga siffror på hur det ser ut liksom, i hela sett över hela landet. Jag tror att ja, det var min sista bild. Tack så väldigt mycket, Rebecca. Nu kommer vi till den fjärde och sista av de här projektpresentationen. Och this one I get to introduce in English. Professor Harry Blockhouse from SLU, who's going to be talking about broilers. So, varsågod, Harry. Yes. Thank you very much, Linda. I feel this is a bit of a challenge. The last presentation of the day, you look a bit tired, and I'm going to talk about sleep. Another challenge is that the project I'm going to talk about just started, so I can't say much about the results, and I have to talk about some backgrounds and what we are going to do. Never wake a sleeping broiler, an undisturbed natural resting pattern in broilers is the full title of the project. It is a PhD project, and Sarah Lindfors will be the student there. She started at the end of August. And the funding comes from the Swedish Board of Agriculture, but also from Formas. What I like to do is to talk a bit about broilers and broiler production, because I think maybe there are people in the room that don't know about broilers, and some background is helpful, I think. Then a bit about the relevance of sleep, and I, in the end, talk about the project aims and how we approach it. I think this is how most of us see the broiler fillets in the supermarket. But there is a bird behind it producing these fillets looking like this. It's quite a large bird if you see it. It has the size of a mature laying hen. But in fact, it is a very young bird. The age at slaughter is about 5 or 6 weeks. So it is a youngster. Poultry is adult at 16 weeks of age or something. So it's a very young bird. The weight at slaughter is around 2 kilos.
So there's enormous growth in these 5 weeks. You see the different sizes from a chick of 50 or 60 grams up till this 2 kilos in 5 weeks or six. And that is due to enormous strong selection over the last 40, 50 years or so. In 1954, it took 13 weeks to reach 1.8 kilos. And today, it is a bit more than four weeks, the same kilos. So an enormous progression due to selection. It is also a large production. I learned from Albin it's not the largest in numbers, but it's probably the second. Globally, 53 billion broilers are slaughtered every year. 6.7 billion in the EU and Sweden, 100 million. So large numbers. This is a typical broiler house. There is litter on the floor, generally wood shavings, controlled environment, controlled light, controlled ventilation. You see here at the side that it is a Swedish house because there are windows. And I don't think there are many countries in the world with windows in a broiler house, but in Sweden it's compulsory. You see there is a lot of space. The birds are at this age, maybe one day or in the first week. There is a lot of space for the birds, and water and feed is in these long strings. Of course, the space is much more limited at the end of the rearing period or the fattening period. It looks very filled up. Most of the floor is covered by bird. And it's also much darker, of course. The litter is mixed with manure and it gets another color then. The light regime, earlier we gave 24 hours of light. Nowadays, EU legislation requires a minimum of 6 hours of darkness. And that is what is generally given in practice. 16 hours of darkness and 18 hours of light are left then. A bit on behavior. On the large photo is a red jungle fowl, the predecessor of the domestic poultry, the domestic hen and the domestic broiler. And I'm always very surprised when I look at the behavior of these birds, where the broiler is selected, as I showed you before, and these wild animals, where the behavior is basically the same. They show the same components in the behavior. They show the same foraging behavior, resting behavior, preening behavior. Everything is the same. Maybe a bit on a different level. The jungle fowl is a bit more flightful and more active than the broiler, but the components are exactly the same. In nature, chicks are brooded by the hen. They take rest and sleep under the hen, like you see here. And they are active together with the hen in the other periods that is changing between active and passive periods. And the hen is taking the initiative for that behavior, for to be active or to sleep. I try to give that in this figure.
Of course, during the dark period, they sleep, they are under the hen, and they are resting. But in periods of about 40 minutes, they are active and they rest. And of course, this 40 minutes is an approximation. It depends a lot on the temperature and on the circumstances, but it's a bit like this. In production, when we keep the broilers in these stables, of course there are no hens available there, and we have this dark and light period. In the dark period, the birds rest. It is with poultry, it is as if you switch off the behavior with the light. They rest during darkness, so they sleep. During this light period of 18 hours, they are partly active and also sleep. As I showed before, it's this sort of pattern during that period of light. And it may look again like this for chick A. For chick B, it may look a bit like this. And C, D, E. The point is they don't sleep at the same time, they don't rest at the same time, and they're not active at the same time. So A and E may be completely opposite. One may want to sleep, and the other one wants to be active. They are desynchronized and disturbing each other's sleep. And we've seen that in laying hen chicks. Rieber did that in recently in our own group. We published with broilers the same thing. They're disturbing each other during the light period. I'll show you how that looks like. Focus on the one there, this little one that is trying to sleep. That one. It sleeps, and you see there is a lot of activity around. Some try to sleep, some are awake. Now this one is a bit disturbed, running over it, still wants to sleep, trying to. That didn't work out very well. It is still wanting to sleep. There comes another bird. Moving, sitting on her head, wake up again, but he still wants to sleep. Doesn't work because another one is running over. You see how it works. Some are very active and some want to sleep, and that doesn't go very well together. Is that a problem? We think it is, because sleep is vital in all mammals and birds. And vital, I mean, birds and mammals die when you deprive them of sleep. It's really that vital. And there are a lot of other functions of sleep. Tissue restoration, energy conservation, memory processing and learning, waste clearance in the brain, whatever that might be exactly, and it has a positive effect on the immune system. These are things you find in literature. And deprivation results in distress in humans, as you all know. And it's very likely that it is also the case in animals. In birds, there are very few
publications. One crazy scientist did some work long ago. I was a bit shocked when I saw these papers. This is 35 years ago. Scary. Anyway, I worked a bit with sleep in laying hands. And in fact, since that time, nothing much happened. There's still the same argument that it is relevant for laying hands, but also for broilers to sleep. And that may have positive effects in terms of production, energy conservation, better growth, feed conversion, and welfare, general welfare, this distress that I was talking about. But birds are also less fearful, maybe less lame, and more active. And there may be a better immune response. So these are possible, potential, positive effects of undisturbed sleep. And therefore, we made this project. And the first aim is to create conditions for undisturbed sleep. And the second, of course, is when we achieve that, to verify these positive effects on welfare, production, and immunocompetence. The approach we're taking is to create this undisturbed sleep, we have three ways. One possibility is elevated platforms. This is an experimental situation in Denmark, I think, where you see this elevation, elevated platforms, a slatted floor a bit above the litter. And the idea is, of course, that the birds that are active stay on the floor and eat and drink and peck and scratch in the litter, and the ones that want to sleep sit on the slats, on the platforms. So we separate active and sleeping birds. That's the idea, at least. The second possibility is dark brooders. Also, the idea is to separate active and sleeping birds, but we make it more attractive to go under these brooders. These are warm, heated, and a bit dark. So we think a nice place for chicks to go under. It's like the mother hen. Another advantage of that is that you don't have to heat up the whole stable. When broilers come at one day old to the stable, you have to heat up the whole stable up till 34 degrees or something. When the animals sleep under these brooders, they are 34 degrees, and the outside around it in the stable can be 20 or 24 degrees. So you save a lot of energy there. The third possibility is forced synchronization, where we put dark periods during the normal light period and force the animals to be passive sleep. And the observations that we planned is, of course, to look if this works in terms of sleep, if the disturbance of sleep is less, if they stay under these brooders or on these platforms, and if it works with this light regime. And of course, we verify the positive effects in production, growth and feed conversion, in welfare. We do a welfare assessment, we measure fear and lameness, and we look at the response after vaccination to see if there is a change in immunocompetence. I'm even quicker than you thought. Thank you very much.
Tack så väldigt mycket, Harry. Om du stannar här och om Rebecca kommer upp. Och jag kan avslöja här, även om Harry har pratat engelska, han förstår svenska. Så ställ gärna er frågor på svenska. Och finns det fråga? Ja, vi har en fråga här. Så om en person kan springa fram, Elin. Är det någon annan fråga här? Elin? Den här håll. Där. Hello, name's Gustav, a student here at SLU, and I'd like to ask you a question about the broilers. I'm going to take this in English since I wrote it in English. Is there an offset of active versus sleep time even within the wild variant of broiler species 2? And how do they not develop the same sleeping schedule? I don't know if I understand your question. Is den förskjutna tiden som du talade om mellan broilers i fångenskap, finns den hos den vilda djungelhönan också? Och hur kommer det sig att de inte bildar samma sov- och aktiv tid när de är tillsammans? In the wild, in nature, they have the mother, and the mother is synchronizing the resting behavior. So they sit together under the mother and are active when the mother is active. So the mother, the hen, synchronizes the behavior, the resting behavior. So that happens in nature with these jungle fowl, and it happens also with domestic birds if you give them the opportunity, if you give them a mother. Mm. Okay. So, but would that mean, skulle det betyda att om, alltså hur kan inte de relatera till varandra över tid? Alltså skulle de inte över tid kunna bilda samma tidsspann av sov och tid, även om de inte har en mor? Att de börjar hålla sig till varandra, förhålla sig till varandra? Yeah, they could do that if they were in a group. Mm. These groups in practice are 80,000 birds or something, or more. Yeah. So it is impossible to synchronize that. Even us going for coffee is difficult to synchronize, I think. Okay. So I don't think these birds can do that. Okay, thank you very much. We had the microphone is here, and I didn't see where the other microphone went. There was a question. You have that there. Here, please. Bo Algersén, tack för två spännande presentationer till. Det är lite frustrerande för en gammal pensionerad forskare att vara pensionär just nu. Det känns som att vi sticker in näsan i det här igen. En fråga till dig, Rebecca. I ert projekt, en fråga som vi har pratat om många gånger men där vi inte riktigt haft något bra svar är ju oxytocinanvändningen. Så det är ju inte så få lantbrukare tror jag som på olika sätt använder oxytocin mer eller mindre ofta i samband med grisförlossningar. Och det finns ju ett intresse av att kartlägga den användningen för att förstå om den användningen är någonting som hjälper till där man har ett problem eller om det är någonting som man kanske inte ska ägna sig åt, att vi kanske har suggor som klarar det här bättre och inte behöver ha oxytocin och det är bättre att satsa på dem, eller hur man nu ska vända och rida på den här frågan. Så tar ni med den här frågan i det här projektet? Ja, det hade jag som förslag faktiskt att vi skulle göra. Tyvärr så, den fick tyvärr stryka på foten faktiskt. Så är det. Den är inte med, vilket är väldigt synd egentligen. Men det är väl lite så när vi är många som ska ut och göra det här. Och ja, den blev ganska lång som den väl är, den här bibban. Så att det är inte med, tyvärr. Men jag har väl en förhoppning om att vi faktiskt ska följa upp det här då. Vi gör ju ett besök om året i de här besättningarna. Och att man då, när man kommer tillbaka nästa år, ska följa upp vilka förändringar har vi gjort nu utifrån den här rådgivningen. Och då kanske kunna komma med nya frågor. Och framförallt, det är ett sånt område som jag verkligen skulle vilja ha med
den gången. Sen kan jag säga att det har hänt en del på oxytocin sidan faktiskt. Förr så var det mycket, liksom, används det ganska frikostigt med oxytocin. Men där har rådgivningen nu varit väldigt hård på att verkligen dra ner. Och det kan jag säga, det har gjorts. Så jag upplever att det används mycket, mycket mindre oxytocin nu än tidigare. Och framförallt det här med att varenda sugga ska du ge oxytocin efter avslutad grisning till exempel. Det gör man inte idag. I alla fall inte i mitt område. Sen kan jag inte svara för hur det är i hela Sverige. Men det är ett budskap som vi har fått ut ganska bra, i alla fall inom gård- och djurhälsan, de veterinärerna. Så att det ser annorlunda ut idag än vad det har gjort historiskt. Men vi vet ju fortfarande inte, för vi är ingen som har tittat på siffrorna. Sen finns det i och för sig statistik på liksom hur mycket behandlingar. Så att den statistiken finns egentligen redan på hur mycket som förskrivs och hur många som behandlas i varje omgång och så. Det ska bara tas fram. Så att de siffrorna finns kanske egentligen. Vi ska bara titta på dem. Okej. Det var en fråga här och den nästa fråga är här. Så, varsågod. Ja, Sara Pihl är student här på SLU. Och jag undrar lite om de här dark brooders som var en utav metoderna. Hur tänker man kring användning till dem så att det inte blir för hög konkurrens och kanske då inte låter att alla kycklingar sova? We are going to test this in small groups to start with. And that is one of the questions, how much dark brooder surface you have to provide in a group to allow for undisturbed sleeping. So I can't answer that. We are looking at it and we calculate a bit, of course, how many birds fit under a brooder. And will they all sleep at the same time? Do they all want to sleep at the same time? Probably not. So there's a bit of room for variation there. But I don't know. So we try to find out. Okay. Och här, ja. Fråga. Jonen är på. Lina Åsberg. Jag tänkte bara höra till med Rebecka här. Med större griskullar så blir det ju också trängre i små grishörnen. Tak förstår jag en lösning för att liksom behålla värmen. Finns det liksom andra lösningar med golvvärme förstås? Kan man ha två lampor? Kan man liksom tänka mera för att verkligen alla ska få rum och få värme under lampan? Fler lampor? Någonting annat? Ja. En liten hörna är inget problem när de är små, smågrisarna. Det blir ett problem först när de är större, att de kanske inte ryms. Och då är inte värmebehovet heller lika stort. Vi har också en nackdel med för stora hörnor. Och det är ju att den ytan som de inte använder för att ligga på, den använder de för att gödsla på istället. Så att det skulle jag säga är ett problem på vissa gårdar idag, att hörnorna faktiskt är för stora och att det då blir dålig hygien i de här hörnorna. Golvvärme har ju de flesta idag, men det är inte tillräckligt. Två lampor skulle man absolut kunna ha. Men det är just det där med taket, då blir det liksom en jämn värme. Har man en lampa så är det varmt precis under liksom lampan. Men så fort du kommer utanför strålkastarljuset, eller vad man ska säga, så har du inte den här värmen. Så tak är egentligen den bästa lösningen på absolut hela problemet? Absolut. Mm. Det är svårt att komma runt det faktiskt. Okej, tack så jättemycket. Är det någon annan fråga? Jag ser ingen hand här. Finns det någon fråga till? Ja, vi har en fråga här. Ja, hej. Jo, kan du säga ditt namn? Ja, jag heter Maria Törne, jag är från Lantbruk. Vad jag förstår som så, när det har gjorts dissektioner på spädgrisar som har anmälts dödfödda, så har ibland visat sig att en andel av de här grisarna inte var dödfödda i alla fall, även fast lantbrukaren kanske trodde det. Mm. Har du en uppfattning om liksom, hur stor felmarginalen är på de här siffrorna om antalet dödfödda? Dödfödda. Jag kan säga att handlingsplangris har ju varit ett arbete som har varit igång. Och då har vi varit ute på förvisso bara tre besättningar och tittat just, obducerat både liksom smågrisar som har dött, men också samlat ett antal dödfödda.
Och i de besättningarna så har de faktiskt varit väldigt duktiga på att gissa rätt när det gäller dödfödda. Några som blir missbedömda då, som att de var döda men faktiskt hade levt. Det man kan tänka sig att de har väl förmodligen levt väldigt, väldigt kort tid i alla fall. Att de har varit så svaga förmodligen så att de inte har orkat ta sig upp. Däremot att gissa verklig dödsorsak hos de som då dör, där är man ju 50% gissning korrekt. Ungefär vad man, bättre än så kan man inte gissa utan att faktiskt obducera. Men på dödfödda så är min uppfattning att djurägarna faktiskt gör korrekta bedömningar. Okej, tack så väldigt mycket. Jag ser ingen mer frågor, så med det jag tackar både Rebecca och Harry. Och alla de som har givit presentation idag och de andra projekt som var inte här men kommer att starta, så vi önskar lycka till på dem. Och nu avslutar vi dagens program med en framtidsspaning. Och vår sista talare är Håkan Henriksen. Han är veterinär och divisionsdirektör vid Jordbruksverket. Så varsågod. Tack. Hörs det? Ja, det gör det. Tack så mycket. Vad trevligt att få lyssna på alla dessa intressanta föredrag idag. Det har varit en fantastisk dag skulle jag vilja säga. Jag har lärt mig otroligt mycket nytt här. En mängd spännande saker. Och det kommer vi ju ta med oss för vårt framtida arbete naturligtvis med djurskyddet. Jag vill också passa på att tacka SLU för goda samarbetet med Orna denna dag. Var i aulan här och en anrik miljö som får en att minnas tillbaka på de ljuva studentåren kanske. Så är det väl för många av er som är mitt uppe i dessa kanske. Också tack till Lotta och hennes gäng för alla de vetenskapliga underlagen som vi får. Det är väldigt spännande och vi har stor glädje av det arbetet som ni har påbörjat. Och vi har även stora förhoppningar för framtiden. Allt detta vi har pratat om idag i princip är ju en del av livsmedelsstrategin. Och livsmedelsstrategin, det är ju massa medel som kommer den vägen till Jordbruksverket och till alla de här forskningsprojekten som Helena har presenterat. Målet är en hållbar konkurrenskraftig livsmedelskedja där den totala livsmedelsproduktionen ökar. Och även sätter fart på tillväxt och sysselsättning i den branschen som vi alla värnar väldigt högt. Djurskyddet är och förblir en väldigt viktig del av en hållbar utveckling. Men det krävs också utveckling och innovation för att vi ska få fram en ökad produktion. Och jag ska nämna några saker som jag tycker är väldigt viktiga för att bidra till detta. Jag tror det var Helena som nämnde detta lite grann. Och det var ju nya tekniska lösningar. Vad ser vi här? Vi pratar väldigt mycket om ny teknik på olika sätt. Här är ju en hel del saker som sker just nu. Kan vi använda drönare? Annat än då övervakning av växtodling. För där är det ju redan ett begrepp idag och även på skogssidan. Kan vi använda GPS-teknik? Osynliga stängsel? Ljudsensorer? El? Var det möjligt? Var det inte möjligt? Här har vi bett vetenskapliga rådet sammanställa aktuell forskning och som jag sa, möjligheter men naturligtvis också en hel del utmaningar med denna teknik. Vi har varit inne på djurhållning utomhus. Det finns en hel del problematik med djur utomhus men samtidigt så finns det väldigt många möjligheter också. Och här har vi också bett vetenskapliga rådet om ett underlag för fortsatt arbete. Och vi har fått ganska väl redogjort för projektet vad det gör vad det gäller kala fläckar, nötkreatur. Skulle vi lyckas med detta så klart att det är väldigt mycket att vinna för djurvälfärden att ha djur utomhus med eller utan ligghall och öka lönsamheten. Men naturligtvis, det är ju oerhört viktigt att vi skyddar djuren för väder och vind och köldstress, precis som någon fråga indikerar. Kan vi ha dem på fritt fält? Nej, det kan vi naturligtvis inte, utan vi måste ha dem på ställen som är väl lämpade för detta. När vi tänker på djurhållning generellt sett pratar vi väldigt mycket om hålla djur i stall, stallbyggnader.
Den här bilden är ju typisk, men det är ju ganska svårt för allmänheten och konsumenterna att se vad det är för djur som finns i de här byggnaderna. Alla ser snarlika ut idag. Det är bra med nya byggnader som ger den miljö som behövs, men det kanske inte ger den transparens och den, det förtroendet för djurhållningen från konsumenternas sida, för det är svårt att avgöra att just det, vad är det för djur som finns i det här huset. Samtidigt är ju modern teknik gör möjlighet för oss att enklare sköta djuren, hålla dem rena, torra och då i sin tur gör detta ju bättre djurhälsa och lönsamhet. Vi har kommit en bit på vägen här och det har hänt en del senare tid. Idag får vi inte ha djur uppbundna på samma sätt som tidigare. Det är endast på mjölkosidan. Tjurar och stutar får inte hållas uppbundna som när jag var praktiserande veterinär. Då var det vanligt. Det ser vi inte längre. Huvuddelen var väl uppbundna mjölkkor också på den tiden. Så länge sedan är det. Men det fanns väl fördelar från veterinär i alla fall att alla de här stallarna var ganska varma och sköna att komma in i. Och djuren var väl väl hanterade också eftersom det var lite mindre besättningar som djurägaren eller djurskötaren såg till ganska frekvent. Vi får inte heller ha spalt på samma sätt som tidigare och håller på att fasa ut betongspalten. Och det finns även krav på social kontakt nu för nötkreatur. Under året, och vi ska säga att det gick ju i mål i år, Sveriges eller framtidens smartaste stall. En riktigt kul grej som vi har gjort med stallbyggnation. Normalt sett är det inte så kul för det är få som är intresserade av denna delen. Men när vi gjorde en liten tävling av det så blev det först väldigt mycket kritik från alla byggare som håller på med detta och alla intresserade. De tyckte att det här kan man absolut inte tävla i och det gör det oseriöst och vi är inte intresserade. Men sen tror jag att allas lilla tävlingsnär vaknar till liv. För det blev ett stort intresse för detta och det blev ett stort intresse för att vinna också. Vi arbetade här då med en massa aktörer och tog till oss allt från mellan forskning och praktik kan man väl säga. Och det fanns då en mängd krav på detta naturligtvis, hur det skulle gå till och noggranna statuter som man ringde när som helst på och tog reda på om alla de andra konkurrenterna uppfyllde på samma sätt. Och det gjorde de. Vinnaren blev i alla fall Växa här som tog fram ett mjölkostall som vann den tävlingen och ett slaktugnötstall som de också vann. Sen så togs det fram stall för gris och för lammproduktion. Och alla dessa stallkoncept de finns på vår hemsida där man allt från tillståndsprocessen och alla steg som har vidtagits och det är fritt att ladda ner. Och nu ser vi att de här stallkoncepten håller på att byggas på flera håll så att 3-4 av totalt 8 tror jag är under uppförande. Vi har också fått ett uppdrag i livsmedelsstrategin som är slutfört att göra en analys och en rapport om kunskapsförsörjning för ett konkurrenskraftigt stallbyggande. Vi tycker ju då från Jordbruksverkets sida att ett kunskapscentrum bör inrättas för utvärdering av stallbyggnadslösningar och spridning av kunskap. Det saknas idag en aktör som har det övergripande ansvaret att ta fram och sprida kunskap om hur stallar utformas på bästa sätt. Det är väldigt personberoende. Det finns ett par, tre, kanske några till som upprätthåller en väldigt stor del av kompetensen för Sveriges byggande. Sen sneglar vi naturligtvis ganska mycket utanför gränserna, men vi har en unik djurhållning och ett klimat som kräver en egen kompetens inom detta området och utbildning för att rita stallar behöver också stärkas. Hur ser det då ut? Byggs det nya stallar? Och hur har vi på Jordbruksverket möjlighet att kolla detta? Vi tittar på förprövningar. Och förprövningar är ju en del då som länsstyrelsen utför bland annat. Och här ser vi att det är fler prövningar av stall till slaktkyckling, dikor framför allt. Någon liten ökning på grissidan medan mjölkkor har en väldigt låg utbyggnadstakt för närvarande. Skrämmande låg om vi vill ha svensk mjölkproduktion framöver. Förprövning är ett sätt att granska byggnadsritningar från djurskydds- och djurhälsosynpunkt. Och detta görs ju då innan byggnationerna sätts igång och tas i bruk. Och detta är ju oerhört viktigt och ett unikt grepp som mycket få andra länder har. Vi arbetar ständigt med att förbättra och likrikta detta i landet.
och få då till lösningar som är realistiska och som är fördelaktiga för djurhållningen med alla de parametrarna som ingår i detta. Förprövningsstatistiken är ju en bild av investeringsviljan generellt sett, kan man väl säga också, att det är ju, det följer marknadsutvecklingen kan man säga, det är ju naturligt. Vi har haft ett uppsving för svenskt nötkött där vi har en ökad produktion eller konsumtion till och med av svenskt nötkött och en minskning av nötkött totalt. På kycklingsidan har vi på samma sätt haft en ganska stor ökning av konsumtion av kycklingkött och det är det vi ser i de här siffrorna. Och vi hoppas naturligtvis att vi ska ha goda siffror för samtliga svenska djurslag här. Det finns andra sätt att stödja olika delar i djurskydd och djurvälfärdshänseende. Stöd för att öka djurvälfärden i Sverige är ju någonting som vi har gjort under hela detta landsbygdsprogrammet 2014-2020. Och här är det ju då några djurslag som har möjlighet att ansöka om pengar ur landsbygdsprogrammet. Och det krävs, för att få dessa pengar krävs då att man gör någonting utöver lagstiftningens krav. Och det gäller ju då får, mjölkkor och gris. Och på fårsidan är det en ökad planering, bland annat foder, hullbedömning, klippning, avel med mera. Som bidrar till djurvälfärden i de här besättningarna på ett sätt som vi då tycker är värt att ersätta lite extra. Det ser liknande ut på grissidan, också en ökad dokumentation, hullbedömning, liknande. Och sen på mjölkkosidan har vi satsat dessa pengar då på klövvården. Där vi tycker att klövvården, inte tycker, vi vet att klövvården är en väldigt väsentlig del för djurvälfärden i mjölkkobesättningarna. Vi har också ett uppdrag i livsmedelsstrategin som är en rådgivningsmodell. Och det är ju att förbättra rådgivningen och kunskapssystemet inom djurhållningen. Det är viktigt både för djurvälfärden och för lönsamheten. Och här har vi då hoppats att vi skulle kunna göra någonting utifrån begreppet greppa näringen. Och greppa näringen är ju välkänt för alla som sysslar med växtodling. Där vi har väldigt många anslutna gårdar till ett program som är frivilligt. Och ett samarbete mellan länsstyrelser, Jordbruksverk och LRF. Där man på frivillig väg arbetar intensivt med att minska en växtnäringsläckage. Skulle vi då kunna hitta någon liknande väg inom djurområdet? Här har vi då landat i att vi ska hitta en möjlighet till ökad kunskapsöverföring i samverkan. Och inte bara luta oss åt regleringar här. Och här hoppas vi att vi kan hitta en möjlighet att utveckla detta tillsammans med det kunskapscentrum för byggfrågor som jag pratade om precis. Alltså att bredda detta uppdraget, att hitta någon form av center för helhetsrådgivning här. Hur gör vi då för att utveckla lagstiftningen? Här kommer ju då begrepp upp som målinriktade och flexibla. Och detta har skapat lite oro hos en del som är väldigt engagerade i djurskydd och djurägare. Vad innebär detta? Och det är väl det flexibla som är det som man tror att det skulle bli ett bekymmer om man har flexibla vägar till att nå målet. För målet är ju ganska klara över vad vi vill uppnå. Men det flexibla menar vi då är det vägen att nå dit. Att det finns flera olika möjligheter att hitta smarta lösningar för att nå målet med ett gott djurskydd. En större tydlighet skapar förståelse och acceptans och kan öppna upp för utveckling i vår förhoppning här för olika vägar och att vi då ser detta som en styrka. Fortsättning på detta, att vi väger in naturligtvis när vi tittar på föreskrifterna att vi gör våra bedömningar i varje enskilt fall utifrån behov och förutsättningar och risker. Kontrollprogram är något som vi är väldigt positiva till. Vi har ju sett exempel på kontrollprogram här under dagen. Och det tycker jag bland annat då att vi har fått ett sätt att leva upp till djurskyddet under kontrollerade former på annat sätt än befintlig lagstiftning och det har lett fram till många nya och förbättrade lösningar som har pekat ut vägen för det djurslaget som vi talar om. Det beror lite på naturligtvis om vi talar om kycklingar eller vi talar om djurhållning utan ligghallar, men den här kontrollprogrammet i sig innebär ju att besättningarna står under en helt annan övervakning än regelrätta besättningar. Så att skulle det gå fel så finns det goda möjligheter att rätta till detta. Och går det bra så finns det goda förutsättningar att dokumentera varför det går bra också.
För att fortsätta med detta behöver vi ett tydligt bemyndigande från regeringen i djurskyddsförordningen. Vad händer då inom lagstiftningsområdet? Som en liten avslutning här. Vi har nya föreskrifter på gång inom hästområdet. De är ute på teknisk grunda för beslut kort in på 2019. Vi har nya föreskrifter på gång för hund och katt. Och de är redo för extern remiss. Så många av er i salen här kommer få möjligheter att ha synpunkter på detta. Och här har vi då arbetat intensivt med många arbetsgrupper för att få in synpunkter längs vägen, vilket är det absolut bästa. Och här vill jag passa på att tacka alla er som har deltagit i dessa arbetsgrupper. Ja, avslutningsvis när vi då är på Ultuna så vill vi absolut tacka alla studenter. Ni är en väldigt stor del av dagens auditorium. Vi behöver engagerade, kompetenta personer fortsättningsvis som vågar och vill arbeta med frågor som är komplexa och som är väldigt viktiga för vår framtid inom djurvälfärden. Med dessa ord vill jag tacka för en mycket givande dag. Speciellt tack till vår moderator Linda här och alla övriga. Och ta er försiktigt hem. Tack ska ni ha.